Först kollar vi på det här däcket. Här har vi mycket monster kvar. Titta, det är slicks. Det är fan slicks nu. Fan att det ska börna på fel hjul. Det är synd. Men. Vänta. Slutar det spinna då? Det slutar spinna här ungefär. Wow. Det är det. Det det däcket som vi vill spinna på. Då kanske vi kan få det däcket att börja spinna istället. Ja, det funkar i alla fall. Ja, då funkar. Ja, jag tror det ryker lite här. Oj, korden är framme. Vi ska se. Man luktar. Det brinner ju inte. Nej då. Det ryker. Det ryker bara lite. Det var nära att det sprängdes. Om man säger så. Och där ser ni mönster. Too much mönster. Det ryker från... du, det är bromsarna som ryker. Du, de ryker rätt fint gör de. Det är den som luktar. Oh ja, det är bromsarna. Det var nog inte långt ifrån att de började brinna.